Okej, ja, så nu. Jag glömde filma från början allihopa, men det här är Tribot, vår nya meta. Sluta! Man vinner 80% av gamesen och det står 5-1 till Tribot. Well done, är det? 80 delat på 8, vet man. Done, är det? Okej, okay, I'm a big good guy och så skaffar jag ward itemet. Ah, well done, dude. Varför inte? Jag vet inte, jag borde bara säga något. Jag är på för nu, alltså nu är jag mumma bakom er. Tjejs. Han är level 6. Hey Rice, akta. Kan inte välja. Han är född 1995. Du har ursäkt. Där har vi svaret. Fast det är ingen ursäkt på det. Det är en ursäkt på vad dålig. SS Tau. Ja, de fick inte ens sin damage på mig. Hej. Som ni ser, Tribot jätte-OP. Eller så var det han som var dålig för att sätta sig. Ända sen vi filmat jag varit med på någonting. Okej, det var rätt coolt, men vi har inte fått vara med på något coolt ända sen vi började. I'm coming, Harry! Coming in your eye. Vi går topp snart då, måste bara överleva. Jag måste gå och göra så. Bara KS här. Ja, det är fitta. Där har ni klipp för you. Jag såg inte ens, den gick inte ens, den hade inte ens en udde. Nej. Det såg inte ut som jag fick killen. Hej Jens, förresten, jag är med på lite RuneScape-lan. Jag klipper bort det, Daniel. I got the power, okej. Okay. Vad sa du ens, Daniel? Jag är med på Jens RuneScape-lan. Alltså det hänt något ganska pinsamt i centrum för några dagar sedan. Jens var ute hämtade lite så här post från postkontoret. Så öppnade vi den, så var det 30 porttidningar. I am the best player ever in Europe. The great push up. Best player ever in Europe. Nice. Men vad? Combo! KS! Push up så. You do not hit him. Well, I do not. Yeah, I did that one. Oh no! Scheisse! Well, I do love English cock. I do. No problem for saving your ass, bitch. Oh, nice. They won't get in for this. Copyright, baby. Something like that. You all got duked! Bara säg Jens nummer. Så att alla subscribers kan ringa honom. Jens Rodriguez. Vad är det för namn ens? Att han inte har något mellan. I love you, I love you! They are on to you, Harry. But I do not give a damn, I do. Jens, du har ju 4 awards, sett ut. Jag har inte 4 awards lärde i spelet nu. Kan man hoppa upp härifrån så nu eller? Yes, vi poppar ut i mitten hela tiden. Men jag var tvungen att skaffa en chance. Now I am quick as fuck. As fuck? As fuck. But I do believe you're rapid as fuck. Rapid as fuck. Oh, okej. Bad idea. Varför hoppar du inte hit? Hey, det är GG. Kan inte med det? Nu ska du rondera där. Det är 7800 canon per pixel, eller? Pixels per canon. Jag filmar allting. Jag tror det är min uppgift, faktiskt. Alltså. Oj, jävlar. Jag trodde ju... Jag trodde någon av dem var med. Varför springer du där nu? Ja, jag vet. Ja, men så dog jag! Du NEJ! Jag orkar inte!
Åh, oh, shit. Där kommer... Alltså, är ni redo nu? Jävel. I rush. Är ni beredda? Ja. Oj, vad hände ens? Jag såg inte. Åh, oh, rise på stats. 12. Åh, oh, jävlar vad far. Döda han! Nej, nej, nej. Döda folk. And and cut the video. Cut the video. Ja ja ja. Kör vi all mid nu. Jag orkar inte med din attityd. Jag lämnar.